Vad betyder lycka för dig? Hej och varmt välkommen till vår podd, kära lyssnare. Innan vi börjar berättar vi kort varför vi gör den här podden. Vi vill öva svenska, dela berättelser och använda enkla ord tillsammans. Precis, du kan lyssna, lära och förhoppningsvis ha lite kul. Dagens tema är lycka. Ett stort ord, eller hur? Helt klart. Vi valde lycka eftersom alla funderar på den. Vissa söker den, andra hittar den. Några undrar vad lycka betyder. Jag pratar ofta med mina kursdeltagare om lycka. De säger att lycka är när de förstår en ny svensk mening. Det tycker jag är fint. Men vad betyder lycka för dig personligen, Lina? För mig känns lycka varm, som sol på huden. Den är lugn men stark. Fin beskrivning. Jag känner ofta lycka när jag cyklar genom skogen. Luften doftar frisk, fåglarna sjunger och jag skrattar bara. Intressant. Lycka har alltså många former. Ja, just därför är den svår att definiera. Kanske är lycka en blandning av känsla, stund och inställning. Bra poäng. Vi vill idag titta på olika områden som hänger ihop med lycka. Vänskap, hälsa, kärlek, familj, frihet och till och med djur. Det låter som en lång resa. Precis, vi går steg för steg. Jag är nyfiken om vi hittar ett svar till slut. Kanske finns inte ett svar, utan många små svar. Sant. Och varje person har sin egen definition. Våra lyssnare kan gärna fundera senare på vad lycka betyder för dem. Skriv gärna till oss. Vi blir glada. Innan vi går djupare, en liten fråga till dig. Varför tycker du att lycka är så viktig i dagens värld? För att livet är snabbt, fyllt av nyheter, jobb och stress. Lycka ger kraft och ro. Det håller jag med om. När vi förstår vad som gör oss lyckliga kan vi leva bättre. Och kanske kan vi hjälpa andra att hitta sin egen lycka. Det är ett fint mål för dagens avsnitt. Då startar vi och pratar om vänskap. Innan vi byter, berätta ett litet minne som nyligen gav dig lycka. Gärna, det var igår på lektionen. En elev kunde plötsligt uttala ett långt svenskt ord rätt. Hans ansikte lyste och hela klassen applåderade. I det ögonblicket kände jag sann stolthet och glädje. Det låter fantastiskt. Min senaste lyckostund var en kopp varm kakao efter en kall löprunda. Jag satt på balkongen, lyssnade på regnet och allt kändes fridfullt. Man ser, lycka kan vara liten eller stor. Precis. Viktigt för våra lyssnare, lycka behöver inte vara dyr eller långt bort. Just det, den kan gömma sig i vardagen. Kanske hittar ni den när ni andas medvetet eller ler mot någon. Eller när ni lär er ett nytt ord och känner er säkra. Vi vill alltså visa hur mångsidig lycka är. Och vi gör det steg för steg, helt lugnt. Innan vi dyker djupare påminner vi er om vår språknivå. Vi pratar långsamt och använder enkla ord. Om något går för fort, lyssna gärna på den delen igen. Men nu räcker det med förklaringar. Erik, är du redo för det första stora ämnet, vänskap? Absolut, jag ser fram emot det. Men först tar vi ett djupt andetag så att alla blir avslappnade. Bra idé. Ta ett djupt andetag, kära lyssnare. Okej, då börjar vi direkt med vänskap och lycka. Nu kör vi, var nyfikna. Vänskap och lycka. Så, nu börjar vi vårt första ämne, vänskap. Jag älskar detta ämne, även om jag är blyg. Blyg eller inte, riktiga vänner gör livet ljusare. Verkligen. När en väninna ringer ler jag direkt. Vad ger dig störst lyckokänsla i vänskap? Det är känslan att bli förstådd utan många ord. Ja,
Det tysta förståendet är guld värt. Till exempel, min bästa vän vet när jag behöver lugn. Hon kommer då med te och säger inget stort. Det låter underbart. Jag har en vän, Oskar. Vi har känt varandra sedan skolan. När vi ses skrattar vi som förr, högt och fritt. Skratt är en viktig del av vänskap. Absolut. Det tar bort stress direkt. Ibland tänker jag att sann vänskap är den starkaste lyckan. Jag håller delvis med. Men livssituation spelar också roll. Vad menar du? Tänk att du har goda vänner men inget jobb och stora bekymmer. Då kan glädjen växa långsammare. Bra poäng. Men vänner kan hjälpa då, eller? Ja, de kan lyssna, ge råd eller bara finnas där. Jag minns en svår period under mina studier. Jag kände mig stressad och visste inte vad jag skulle göra. Min kurskamrat Lena satte sig bredvid mig i biblioteket. Hon sa, vi fixar detta tillsammans. Vi gjorde en studieplan ihop. Till slut klarade vi båda kursen. Det är ett bra exempel på stöd. Jag tror sådana stunder bygger djup tillit. Ja, och tillit håller länge. Har du också upplevt när vänskap sattes på prov? Tyvärr ja. Jag flyttade till en ny stad för 3 år sedan. En gammal vän lovade att hälsa ofta, men hon kom aldrig. Det låter ledsamt. Det gjorde ont, men jag förstod att avstånd ändrar saker. Nu skriver vi sällan, men utan bitterhet. Ibland måste man släppa taget för att hitta frid. Sant. Och det ger plats för nya vänner. Får jag ställa en provocerande fråga? Gärna. Kan man vara lycklig utan nära vänner? Svår fråga. Kortsiktigt kanske, men på sikt blir det ensamt. Jag ser det liknande, men med nyanser. Vissa finner djup glädje i hobbyn eller i naturen. Men även de behöver till sist mänsklig närhet. Ett kort samtal med grannen kan redan hjälpa. Ja, vi är sociala varelser. Jag undrar ibland hur digital kontakt räknas. Bra fråga. Videosamtal med vänner utomlands ger mig energi. Det är inte samma som att kramas, men det hjälper. För språkstudenter kan onlinevänskap också vara motivation. Sant. De byter ord, skrattar åt fel och växer ihop. Jag ser varje dag hur tandempartners snabbt skapar starka band. Hemligheten kan ligga i gemensamma mål. Gemensamma mål binder direkt. Ett fotbollslag, en studiegrupp, ett band. Eller bara 2 som gillar kaffe. Jag har en liten ritual. Varje fredag träffar jag 2 kollegor på samma bageri. Vi talar om veckan och skrattar åt små missar. Efteråt känner jag mig lätt. Ritualer ger trygghet och glädje. Kära lyssnare, har ni också sådana vänskapsritualer? Skriv gärna till oss, det vore intressant. Låt oss kort ta upp ett problem. Många känner sig idag ensamma trots sociala medier. Ja, ett stort ämne. De ser många bilder men har få riktiga samtal. Vad kan hjälpa? Kanske små steg. Till exempel, lyssna aktivt på någon en gång i veckan. Eller ring en gammal kontakt och fråga hur det är. Det kan kräva mod men lönar sig. Jag gjorde det förra veckan. Jag ringde en studiekompis jag inte hört på 10 år. Han blev förvånad, men också glad. Nu har vi kontakt igen. Roligt att höra. Ibland behövs bara ett första steg. Tror du att vänskap alltid förblir densamma? Nej, den förändras som vi förändras. Och det är okej. Så länge respekt och ärlighet finns. Jag tror vi har gett en bra översikt. Ja, vi har belyst skratt, stöd och tillit. Och även svårigheter. Men till sist gör vänskap livet mer färgrikt. Det är ett fint gemensamt slut. Tycker jag också.
Hälsa som grund. Vi går vidare till vårt nästa viktiga ämne. Hälsa. Ja, hälsa är för många grunden till lycka. Utan en pigg kropp och ett klart huvud blir mycket svårt. Jag minns en influensa för 2 år sedan. Jag låg i sängen, hade feber och kunde inte jobba. Då förstod jag hur värdefull enkel hälsa är. Oh ja, sjukdom gör vardagen plötsligt jättesvår. Samtidigt lär vi oss vara tacksamma när vi kan gå igen. För mig var det knät för 3 månader sedan. Jag ramlade, benet svullnade och varje trappa blev ett berg. Åh nej, det låter smärtsamt. Ja, men träning hos fysioterapeut hjälpte och nu springer jag korta sträckor igen. Har denna upplevelse ändrat din syn på lycka? Helt. Jag har förstått att jag måste vårda min kropp, inte bara använda den. Så mer sömn, mindre socker och regelbundna pauser. Låter klokt. Hur är det för dig med psykisk hälsa? Ett stort tema i skolan. Många elever känner press att prata perfekt svenska. Jag försöker visa dem att fel är normala. Det minskar stress och ger till och med glädje. Har du egna stressstrategier? Ja, jag mediterar 5 minuter varje morgon. Bara 5 minuter, men det hjälper mycket. Jag andas djupt, ser mina tankar och låter dem gå vidare. Mycket intressant. Jag har aldrig testat det. Vill du göra en snabb övning? Gärna, men kanske senare, annars somnar våra lyssnare. Sant. Vi vill hålla dem vakna. Då låt oss prata om kost. Bra ämne, för mat påverkar humöret starkt. När jag äter mycket grönsaker känner jag mig lätt och klar. För mig ger en varm frukost energi för dagen. Vad är din favoritfrukost? Havregryn med banan, nötter och kanel. Gott och nyttigt. Men jag unnar mig också choklad ibland. Lycka få smaka. Precis. Balans är allt. Hur ser du på träning som lyckokälla? Träning är min bästa humörhöjare. Efter 20 minuters jogg känner jag endorfiner i hela kroppen. Jag är mer ett yoga-fan. Lugna rörelser hjälper mig att ordna mitt sinne. Alltså arbetar kropp och sinne ihop. Precis, helhet är nyckelordet. Jag undrar, kan man vara lycklig trots sjukdom? Ja, jag tror det är möjligt, men på ett annat sätt. Vill du förklara det? När kroppen lider kan fokus flytta till små glädjeämnen, en bra bok, ett trevligt besök, musik. Då ligger lycka i medveten tacksamhet. Precis, och i acceptans. Acceptans, ett stort ord men hjälpsamt. Min mormor var sjuk länge, men hon skrattade varje dag åt små skämt. Det visar att lycka kan leva även med smärta. Imponerande. Hon sa det alltid, varje andetag är en gåva. Fina ord som stannar. Kära lyssnare, kanske tänker ni nu på er egen hälsa. Vad mår ni bra av? Vad behöver ni mer? Skriv gärna era tips till oss. Vi lär oss gärna. Jag tror vi har täckt grunden bra. Ja, hälsa som grund lyser nu klart. Ska jag sammanfatta vårt samtal kort? Gärna, det hjälper förståelsen. Kärlek och partnerskap. Bra. Efter hälsa kommer ett mycket känslosamt ämne. Kärlek. Mitt hjärta slår redan. Kärlek är stor, vacker och också komplicerad. Sant. En partner kan ge mycket lycka, men också nya bekymmer. Jag var en gång väldigt förälskad. Allt kändes lätt. Vill du berätta mer? Gärna. Vi träffades i parken. Han matade änder. Vi pratade om musik, skrattade mycket. Efter 3 veckor var vi ett par. Det låter romantiskt. Det var det. Men efter 1 år gjorde vi slut. Olika mål. Det gör ont, men händer många. Ja, och jag lärde mig. Lycka kommer också inifrån.
Det tycker jag är viktigt. Kärlek ska komplettera, inte rädda. Precis. Vad betyder kärlek för dig? För mig är kärlek tillit, dela vardag och ändå vara fri. Intressant blandning. Har du ett exempel? Min partner och jag reser gärna, men också var för sig. Hon besöker vänner, jag gör cykelturer. Sedan berättar vi allt. Så blir det spänning. Fin modell. Tack. Vi har också regler. Prata ärligt, inga hemligheter. Öppen kommunikation skyddar mot missförstånd. Precis. Och små gester räknas. En lapp på kylskåpet kan göra mirakel. Åh ja, jag skriver gärna små lappar med smiley. Men kärlek kan också ge rädsla. Man blir sårbar. Det stämmer. Man visar sitt sanna jag. Har du någon gång varit rädd för närhet? Ja. Efter uppbrottet behövde jag tid. Jag ville inte släppa någon nära. Hur övervann du det? Jag pratade med vänner, gick i terapi, skrev dagbok. Sakta öppnade jag mig igen. Modigt. Många trycker bort känslor. Att trycka bort hjälper inte. Känslor vill bli sedda. Tycker du att sann lycka kräver en partner? Nej, kärlek kan ha många former, också egen kärlek. Jag håller med. Ett fullt liv är också möjligt ensam. Men partnerskap kan fördjupa lyckan. Ja, delad tårta smakar bättre. Fint sagt. Hur är det i din klass? Frågar elever ofta efter kärleksord? Åh ja, de vill genast kunna säga jag älskar dig. Klart, kärlekens språk är universellt. Vi övar också komplimanger. Till exempel, ditt leende är fint. Det höjer stämningen. En elev sa nyligen till mig, svenska är min nya kärlek. Vilken komplimang till språket. Absolut. Kärlek kan alltså också vara en hobby. Eller ett husdjur. Men det kommer vi till senare. Rätt. Stanna kvar lite i partnerskap. Gärna. Vad tycker du om nätdating? Det öppnar dörrar men kan vara ytligt. Jag känner par som möttes online och nu är gifta. Alltså chans och risk i ett. Precis. Viktigt är ärlighet i profilen. Och att inte skjuta upp riktiga träffar för länge. Annars bygger man falska bilder. Rätt. Känner du romantiska gester som kostar lite? Visst. En promenad i regn, hand i hand. Eller laga mat ihop och tända ljus. Ett brev på papper, inte chat, är också starkt. Jag älskar handskrivna brev. Sällsynta men speciella. Hur är det med konflikter? Hör de till kärlek? Ja, de visar skillnader. Viktigt är att vara rättvis. Vi har en regel. Inget gräl sent på natten. Bra regel. Trötthet gör allt värre. Och efter varje gräl säger vi något positivt. Så slutar dagen inte bittert. Kära lyssnare, har ni egna kärleksritualer? Dela dem gärna med oss. Vi samlar idéer. Jag ser att vi närmar oss en gemensam kärna. Kärlek ger trygghet, men lycka börjar i det egna hjärtat. Vackra slutord för detta kapitel, tycker du? Ja, det passar perfekt. Familj, rötter och hem. Nu går vi in på ett mycket personligt ämne. Familj. Ja, familj kan ge mycket värme, men också stress. Låt oss börja med de fina sidorna. Vad gör dig lycklig i din familj? Söndagsfrukosten hos mina föräldrar. Vi sitter länge, pratar och skrattar. Låter mysigt. Finns det en favoriträtt? Mammas pannkakor. Hon gör dem likadant sedan 20 år. Tradition ger trygghet. För mig är det julaftonskvällen. Berätta! Vi sjunger gamla sånger. Min pappa spelar gitarr, jag spelar munspel. Det är fint. Musik förenar generationer. Absolut. Dessa stunder känns tidlösa.
Jag tycker familjen ger rötter. Man vet var man kommer ifrån. Precis. Men vissa har svåra familjer. Sant. Då kan familjen också tynga. Har du ett exempel? Min kusin känner press eftersom hennes föräldrar är läkare. Hon vill studera konst. Oj, det skapar konflikter. Ja, men sakta förstår föräldrarna att lycka är viktigare. Det visar att kommunikation är avgörande. Ibland hjälper även avstånd. Jag känner igen det. Efter studierna flyttade jag 500 kilometer bort. Jag behövde utrymme för att hitta mig själv. Var det svårt? Ja, mycket. Min mamma grät på stationen. Men idag har vi en stark relation. Avstånd kan fördjupa närhet senare. Ja. Vi ringer varje söndag kväll. En fast ritual. Ritualer skapar trygghet, likt i vänskap. Vad betyder mor eller farföräldrar för dig? Mor och farföräldrar är levande historia. Min morfar berättar krigsberättelser, men också skämt. Jag älskar sådana berättelser. De ger perspektiv. De visar hur bra vi ofta har det idag. Precis. Tacksamhet växer. Låt oss prata om bonusfamiljer. Allt fler lever så. Bra idé. Min bror är skild och har 2 bonusbarn. Hur går det? Förvånansvärt bra. De har klara regler, respekt, tid för alla barn, gemensamma utflykter. Det låter harmoniskt. Ja, det kräver tålamod men kan berika mycket. Familj behöver alltså inte bara vara blod. Precis. Familj är människor som tar hand om varandra. Jag har en vänkrets som jag också kallar familj. Det känner jag igen. Vald familj kan vara stark. Hur ser du på balansen mellan självständighet och familj? Balans. Jag behöver båda. Närhet och utrymme för mig. Jag också. För mycket inblandning gör mig orolig. Öppna samtal om gränser hjälper. Vad är ditt bästa barndomsminne? Semester vid en sjö med mina föräldrar. Vi letade snäckor och grillade på kvällen. För mig var det trädkojan i trädgården. Jag lekte pirat där i timmar. Sådana bilder stannar för alltid. Kära lyssnare, kanske tänker ni nu på er barndom. Vilka minnen värmer ert hjärta? Skriv till oss om ni vill. Låt oss också ta upp svåra teman, till exempel förlust. Ja, förlust hör tyvärr till. Min farfar dog förra året. Jag var ledsen, men också tacksam för tiden med honom. Sorg visar att kärlek fanns. Vackert sagt. Familjen präglar även efter avskedet. Man får vidare värderingar, till exempel artighet eller humor. Vilka värderingar har du fått från din familj? Punktlighet och att lyssna. För mig är det optimism, tydligt från min pappa. Det märks. Tack. Ibland är värderingar också tunga, till exempel hård prestationspress. Då måste man hitta nya vägar. Precis. Skapa egna traditioner. Hur kan det se ut? Till exempel, istället för ett måste-besök på påsken, ett gemensamt stadslopp. Det låter modernt. Eller laga mat tillsammans via video om man bor långt bort. Teknik kan skapa närhet. Kära lyssnare, kanske bor ni långt från hemorten. Hur sköter ni kontakten? Dela gärna tips. Vi är nyfikna. Jag tror vi har berört många sidor. Ja, familj kan ge rötter, skydd och ibland utmaningar. Men trots allt är den ofta ett stort lyckoankare. Fint ord, lyckoankare. Tycker du att vi ska sätta punkt här? Ja, det känns komplett. Frihet och äventyr. Nu kommer vi till ett ämne som får mitt hjärta slå snabbare. Frihet. Frihet låter som sol, vind och öppna vägar. Precis. Jag tänker på resor, nya städer, främmande språk. Jag tänker mer på valmöjligheter.
Själv bestämma var och hur jag lever. Jag tycker båda hör ihop. Frihet är inre och yttre. Sant. När kände du dig sist riktigt fri? För 2 månader sedan, på en solocykeltur längs Östersjön. Berätta mer, snälla. Jag startade tidigt. Dimma låg över vattnet. Ingen plan, bara riktning norr. Jag stannade när jag ville, drack kaffe i små hamnar, pratade med fiskare. På kvällen satte jag upp tältet på stranden. Vågor blev min vaggsång. Det låter drömlikt. Kände du dig ensam? Nej, mer förenad med allt. Den stora himlen räckte som sällskap. Jag beundrar ditt mod. Jag reser gärna, men oftast med vänner. Att resa tillsammans kan också ge frihet, bara på annat sätt. Min bästa resa var till Portugal med 2 kollegor. Vi hyrde en liten bil och körde längs kusten. Varje dag gav nya stränder, nya rätter, nya låtar på radion. Hade ni fasta planer? Bara ett grovt mål, slutligen Lissabon. Allt däremellan var öppet. Just det är frihet. Plats för spontanitet. Men för mycket öppenhet kan stressa. Ibland behöver jag struktur. Jag förstår. Frihet utan stabilitet kan kännas osäker. Till exempel om man saknar fast jobb. Då blir resa snabbt oro. Sant. En trygg inkomst ger basfrihet. Alltså balans, ett ankare och lång lina samtidigt. Vacker bild. Hur upplever du frihet i vardagen utan resor? Genom små val. Idag te eller kaffe, cykel eller buss. Det gör mig levande. Jag byter gärna min löprunda. Nya vägar ger friska tankar. Även arbetet kan ge frihet. Jag skapar min undervisning kreativt. Jag får jobba delvis hemifrån. Det sparar pendling och ger luft. Vissa drömmer om digital nomad. Vore det något för dig? Ett tag ja. Men jag behöver också rötter. Jag med. En fast plats att återvända till är viktig. Den stora frågan är, gör ständig frihet oss verkligen lyckliga? Kanske inte. Utan gränser tappar man bort sig. Jag känner resenärer som blev trötta efter år på vägarna. De sökte då rutiner och gemenskap igen. Frihet är alltså inget konstant tillstånd, mer en rytm. Ja, tider av vidder, tider av vila. För språkstudenter kan frihet betyda att våga fela utan rädsla. Mycket sant. Den som talar fritt lär sig snabbare. Hur främjar du den friheten i klassen? Jag låter rollspel vara utan strikta manus. Eleverna hittar dialoger själva. Låter spännande. Fel blir då del av leken, inte skam. Precis. Det mjukar upp tungan och huvudet. Jag undrar om frihet alltid måste vara aktiv. Intressant. Vad menar du? Ibland är frihet att inte behöva något alls. Ligga i soffan utan tidspress. Åh ja, det är söt frihet. Låt oss belysa samhällets roll. Begränsar regler vår frihet för mycket? Regler skyddar också. Utan trafikregler vore resor farliga. Sant. Friheten slutar där den skadar andra. Alltså ansvarig frihet. Fint begrepp. Kära lyssnare, var känner ni äkta frihet? När ni klättrar, målar, dansar. Skriv till oss. Vi samlar gärna inspiration. Jag märker att vi delar en tanke. Frihet kräver medvetenhet. Ja, och tacksamhet. Annars blir den självklar och tappar glans. Kanske är det en bra avslutning. Frihet som gåva och uppgift på samma gång. Låter heltäckande. Jag känner mig just nu väldigt lätt. Jag också. Då avslutar vi detta kapitel här.
Djur och glädje. Låt oss gå till ett hjärtevärmande ämne. Djur och lycka. Det ser jag fram emot, för djur gör mig direkt glad. Har du ett husdjur? Ja, jag har en katt. Hon heter Luna. Fint namn. Vad gör Luna för din lycka? När jag kommer hem väntar hon vid dörren och spinner. Det låter som en liten kram. Precis. Hennes mjuka päls lugnar mig efter en lång dag. Jag har ingen hund eller katt, men jag älskar fåglar. Du tittar på dem i parken, eller hur? Ja, jag sitter på en bänk, hör deras kvitter och känner mig lätt. Ljud från naturen är riktig medicin. Många studier visar att djur sänker stress. Det känner jag direkt när Luna sover i mitt knä. Det finns också terapihundar för sjukhus. Jag har läst om det. Patienter ler mer när en hund kommer förbi. En vän till mig jobbar på ett äldreboende med en terapihund. De boende väntar varje vecka bara på detta besök. Det visar hur stark människans band till djur är. Men djur betyder också ansvar. Ja, mat, veterinär, tid för lek. Man får inte underskatta det. Många adopterar djur spontant och märker senare att det är jobb. Då hamnar vissa djur på djurhem. Det gör mig ledsen. Mig också. Man bör tänka efter först. Har du tagit Luna från ett katthem? Ja, hon var där i 6 månader. Nu känns hon levande igen. Härligt. Du gav henne ett nytt hem. Hon ger tillbaka det med varje spinn. Jag hade ett marsvin som barn. Det hette Turbo. Snabbt namn. Turbo sprang alltid i cirklar. Det var roligt. Klappade du honom ofta? Ja, och han pep av glädje. Det minnet värmer mig ännu. Barndom och djur, det stannar i hjärtat. Vissa människor är rädda för djur. Hur kan man hjälpa? Gå fram sakta. Först titta, sedan försiktigt visa handen. Tålamod är viktigt för människa och djur. I klassen pratar jag ofta om husdjur. Eleverna öppnar sig snabbt. Sant, många visar bilder på sina hundar eller papegojor. Det bryter isen direkt. Jag frågar då gärna. Vad säger ert djur om ert land? Till exempel renar i Norge eller elefanter i Thailand. Djur kopplar ihop kultur och känsla samtidigt. Precis. Och de lär empati. Hur menar du? Man ser ett annat väsen och respekterar dess behov. Viktig lektion också för vardagen med människor. Ja. Luna påminner mig att ta pauser när hon sträcker på sig. Hon är din lilla coach. Absolut. Har du planer på fler husdjur? Kanske ett andra djur, men först när det finns plats. Ett bra beslut. Utrymme är viktigt. Hur är det med dig? Kan du tänka dig ett husdjur? Kanske en liten hund som springer med mig. Det passar ditt aktiva liv. Jag drömmer om en border collie. De hundarna älskar rörelse. Då måste du lägga mycket tid. Ja, jag funderar ännu. Kära lyssnare, har ni djur? Hur gör de er lyckliga? Dela era historier. Vi blir väldigt glada. Även en bild i huvudet kan räcka. Man behöver inte äga djuret. Till exempel ett besök på zoo eller en fågel på fönsterbrädan. Eller titta på en häst på en äng. Det räcker för ett leende. Jag tror vi har visat att djur är starka lyckokällor. Ja, så länge man tar ansvar på allvar. Vill du säga ett sista ord? Gärna. Djur påminner oss om enkelhet, närhet och respekt för livet. Ett mycket fint slut. Därmed avslutar vi detta djurkapitel. Gemensam återblick. Wow, Lina. Vi har vandrat många vägar till lycka idag. Ja, jag känner mig fylld och också lite eftertänksam. Jag känner likadant.
Vänskap, hälsa, kärlek, familj, frihet och djur, allt fanns med. Trots alla skillnader såg vi ett gemensamt mönster, tacksamhet. Precis. Den som är tacksam ser lycka även i små stunder. Och varje person kan välja sina egna steg, det ger hopp. Absolut. Jag tycker det är en fin punkt för att runda av. Håller med. Vill du kanske kort sammanfatta vad vi pratade om? Gärna. Kära lyssnare, här kommer en kort återblick. Vi började med vänskap. Vi sa att riktiga vänner ger skratt, hjälp och tillit. Sedan kom hälsa som grund. Utan en stabil kropp och lugnt sinne är lycka svårt. Efter det talade vi om kärlek. Partnerskap kan öppna hjärtat, men måste vara fritt från beroende. I kapitlet familj såg vi rötter och skydd, men också behov av gränser. Frihet gav oss äventyr och självbestämmande, men är tryggast med lite stabilitet. Till slut gav djur värme, ansvar och barnslig glädje i vårt liv. Sammantaget såg vi att lycka är färgglad, rörlig och ofta mycket närmare än man tror. Tack så mycket Erik, det var klart och lätt att förstå. Gärna. Jag hoppas vår sammanfattning hjälper er att tänka och att lära svenska. Säkert. Kanske tar våra lyssnare nu en liten paus och frågar sig, vilket område ger mig just nu mest lycka? Bra idé. 1 minut stilla reflektion kan göra under. Jag tycker det var ett väldigt fint slutord för vår innehållsdel. Då låter vi det stå och går vidare till vårt avsked. Avsked och tack. Därmed är vi vid slutet av detta avsnitt. Ja, det känns komplett och varmt. Jag tyckte resan genom alla lyckovägar var mycket inspirerande. Jag också. Särskilt de personliga historierna rörde mig. Tack för att du delade så öppet. Tack detsamma Erik. Din optimism smittar alltid. Det gläder mig. Jag tror våra lyssnare fick med sig mycket idag. Och förhoppningsvis övat mycket ny svenska. Precis. Lyssna gärna igen och lägg märke till nya ord. Eller skriv till oss vilken idé du gillade mest. Vi läser varje meddelande och svarar så snabbt vi kan. Er feedback hjälper oss att göra podden bättre. Jag vill varmt tacka er för att ni lyssnat ända hit. Ni gav oss er tid, det är värdefullt. Jag känner mig hedrad att vara del av er lärresa. Jag med. Tillsammans är lärande mycket roligare. Innan vi säger hej då, ett litet tips. Hitta idag ett litet lyckomoment. Kanske ett djupt andetag, en låt eller en kort blick mot himlen. Skriv ner stunden, kanske i en dagbok. Så växer lycka långsamt, steg för steg. Lina, det var åter ett nöje att prata med dig. Känslan är helt ömsesidig, Erik. Nu säger vi på återhörande och önskar alla en underbar dag. Ta hand om er och håll nyfikenheten levande. Till nästa avsnitt, ha det gott. Hej då och tack för att ni lyssnade. Efterklang och liten uppgift. Innan vi stänger mikrofonerna har vi en liten uppgift till er. Precis. Vi kallar den lyckolapp. Ta idag ett papper eller din mobil. Skriv 3 saker som gjort dig glad. Det kan vara pyttesmå stunder, ett vänligt hej, en varm kopp te, en sång. Sedan översätter du de 3 meningarna till svenska så gott du kan. Behöver du lexikon? Använd det. Men försök först själv. Läs meningarna högt. Känn glädjen igen när du uttalar dem. Kanske sätter du lappen på din spegel. Så ser du den varje morgon och startar positivt. Om du vill, skicka oss dina 3 meningar. Vi blir jätteglada. Och oroa dig inte, fel är välkomna. De visar att du lär dig. Det var alltså vår sista lilla överraskning för idag.
Jag tycker att det avrundar avsnittet fint. Då återstår bara ett stilla på återhörande och mycket skrivglädje. Hej då, vi hörs snart!